Jag hyllas det som hyllas bör. AIK är en mycket värdig seriesegrare. Brage stretade emot bra i en halvtimme. Då inträffade det här. AIK i svart med Göran Karlsson vid bollen. Göran Göransson. Sven Dala Dahlqvist, den förnämlige lagkaptenen, som skjuter där. Och Brage har ett enormt besvär att få bollen ur det farliga området. In där igen med Virtanen som knuffas och står i. Och sen bakåtnick från en Brage-spelare till Thomas Johansson förstås. Den speciella målskytten i AIK. Och efter det här var det rena Eriksgatan för AIK fram till 2 poäng. Och en elegant och bejublad Eriksgata dessutom. Brage sticker emellan, hade annars inte mycket att säga till om. AIK är mycket harmoniskt fungerande lagmaskin. Med målvakten Bernt Ljung och libron Sven Dala Dahlqvist som de stora stjärnorna. Ett ramstarkt försvar. De har alltså sett till att täta till bakåt så bra att AIK hållit nollan i 15 av 22 matcher. Inget allsvenskt lag har någonsin släppt in färre mål än AIK, bara 12 stycken. Och framåt fungerade också högst tillfredsställande mellan varven. 10 minuter in i andra halvlek är vi nu. Dahlqvist till Rybsamen. Rybsamen slår en lång fin boll fram till Kari Virtanen. Och så hans finländske landslagskollega Jyrki Nieminen som gör 2-0. Han föser in bollen med stödjebenet, högen. Det är inte ofta han gör mål med den foten, Jyrki Nieminen. Men här händer det alltså 2-0. Det stora numret i matchen kommer nu. Brage förlorar bollen ett tag. Laget hade ju ingenting att spela för. Men seriesegrarna ville visa att de var värdiga sådana. Och följ med nu. Virtanen och Rybsamen. Och Nieminen. Och in i mitten finns Thomas Bergman och slår in 3-0 med huvudet. Ja, undra på att hejarklacken Black Army bakom det där målet jubla. AIKs nolla skulle alltså hålla idag också, men den blev utsatt för vissa påfrestningar. Brage spelar sig fram till straff med bara 10 minuter kvar att spela. Kommer här. Det är Ulf Eriksson från Sollefteå som blåser till. Många överraskade AIK-spelare. Men Bernt Ljung är inte överraskad när Göran Arnberg sätter fart och försöker slå in bollen i målet. Visst är AIK med Bernt Ljung värdiga seriesegrare. Ja, Sven Dala Dahlqvist, tala om för oss vad som har hänt med AIK. Kval i fjol, seriesegrar i år. Ja, vi är ett fantastiskt gäng. Ett bra lag som jobbar tillsammans. Från första minut till sista minut. Och vi har varit med om motgångar, inte minst fjolåret. Och vi har lärt oss under hela den tiden. Och då, jag tror att det är det som föder de här framgångarna också mycket. Självförtroende? Självförtroende. Och inte minst ett bra lagteam och man ska säga bra tränare, bra lagledare, fin styrelse. Idag är allt bra, men hur är det egentligen att bli seriesegrare 1983? Det är inte samma känsla som det har varit förr. Nej, det är inte det, utan det fattas en medalj och den ska vi ta.